50 kvadrat i stan, singel och utman. Du är precis som jag, bara vill bli. Ja, här sitter jag på 50 kvadrat i stan. Det är alltså jag som är Erik Amarillo. Och jag skulle vilja tipsa er om att köpa mitt nya album som släpps nu. Köp det på Ginza. Det är bra. Det kommer innehålla massa bra låtar, bland annat den här.